här. Goddag med henne. Hallå, mitt namn är Anton. Vad heter ni två karlar då? Ja, jag är Engelbrekt och detta är Lennart. Jaha, vad finns för ni med då? Ja, vi är här på uppdrag av Norbergs gruvbolag för att bygga en järnvägsbana. Åh herrejäklar, jag har hört att många kan bli järndöda då. Ja, det kan ju knappast vara hälsosamt. Den åker ju 30 km i timmen. Jag kör. Ja, jag har hört om er rallare däremot. Kvinnorna har väntat med spänning på att ni kommer. Männen däremot är inte lika taggade. Men det är då faktiskt tur att ni kommer. Vi är inne på tredje generationens inavel här nu. Då har ni ändå ganska bra genspridning här. Vi la spåren en obygd som heter Vallentuna. Och där har de inte några fräscha gener på över 400 år. Lennart, det är klockan 8. Du vet vad det betyder. Givetvis inte det, Engelbrekt. Ja, vi får se vem som får först det. Men hej Frida! Hej Anton! Vilka är dina kompisar här då? Det här är Lennart och Engelbrekt. De är rallare. Är ni rallare? Ja, jag önskar att jag hade såna shades. Men det var min kusin Frida, hon är trolovad med min bror. Vart ska de? Ja, men du, det är så här det brukar vara när vi kommer in i byar. Vi pekar och väljer och de accepterar det. Ja, jag kan förstå det. Jag tror att det är aktiva. Vill du inte föra mig att ta en när jag har slutat? Ja, varför inte? Men jag kan inte ha för mycket. Jag ska vakna upp tidigt imorgon och arbeta. Vilken tid? Klockan 5. Det är skit. Men berätta lite mer om ert jobb. Ja, precis nu håller vi på att bygga Roslagsbanan som är linjen som kommer gå från Stockholm till norra delar av stan. Ja, men finns det inga större prioriteringar än norr om Stockholm? Ja, det finns det ju säkert, men nu måste komma ihåg att det finns jättemånga privata investerare som bygger runt om i landet. Vi är till exempel arbetar för Norbergs gruvbolag AB. Fan. Men vad är poängen med att bygga järnvägen här? Ja, det är väldigt, väldigt enkelt. Det är så att ni bönder kan transportera era varor till centrala områden snabbare för ett pris förstås. Dessutom så kommer det också locka personer från runt om i landet som betyder mer kunder och mer arbetare. Åh fan. Nej, denna gång var det riktigt illa. Vad har hänt Lennart? Han verkar få ett ryggskott. Åh fan. Ja, du, det är inte onaturligt du. Alla har på ryggen. Det är ett tungt jobb med många arbetstimmar och väldigt tunga lift. Ja, vi kan ju ingenting om ergonomi på den här tiden heller. Men borde ni inte ha någon form av sjukhusförsäkring ni kan dra nytta av? Nej, du är inget sånt. Kom ihåg, rallarjobb är ett extra knäck. Vi är egentligen lantbrukare precis som du. Fast, vi älskar det här livet. Vi får resa runt hela landet, vi får bra betalt. Och så har vi träffat massvis med damer också. Åh fan, jag också blir rallare. Ja, jag vet inte. Vi ska vidare mot Danderyd nu. Får jag hänga med? Ja visst, kom här. Hej då Frida! Jag tror att jag har landat på mig!